hade jag tänkt att köra Assassin's Creed Black Flag del episode 3, och idag har jag faktiskt webcam. Jag hade tänkt att ha det, bara jag känner för det. Och vi ska göra klart de här lönnmördaruppdragarna. För jag vet att det är några kvar i alla fall. Precis, jag kollade så hade jag en supermaga kvar. Ska jag kolla upp. Jag borde egentligen kolla igenom det innan vi börjar. Så här har vi en. Då åker vi hit. För jag har kört en lönnmördaruppdrag innan här. Jag skulle bara testa. Så det inte, så jag inte får så lag spikes. Och om du kollar så kanske inte är kanske en annan kvalitet, men det är för att jag kör vad heter det? 16 och 20 tror jag. Grafik, ja 16900. Och det är för att få den här perfekta FPSen. Så vad jag behöver. Det var den här, ja fan. Jag hade en motor av det här, men så hände det någonting. Där har jag ammo grejer. Nej. Kan jag göra så att jag... Jo fan, jag kan hoppa upp här. Dubbe. Jag hittar måltavlan. Var är jag då? Där. What the fuck, jag körde in i min skepp. What the fuck. Måste vi gärna kolla på vem det är. Där. Så. Det här ser jävla easy. Vänta här. Får se vad som händer. Nej! Kom hit! Idiot! Fan! Det här jag fuckar upp sist. Jag sprang alla efter dem. Fire!
du fucking. Det var väl att skjuta dig nu. Så, easy peasy land, ska vi se. My gosh. Laga. Jo, nu undrar för jag har 999 typ pengar. Så är det för att jag har listat ut hur man kan få pengar och resurser och sånt. Men jag har inte orkat gjort resursgrejerna. Det var ju pengarna. Ja, men jag kanske gör en video någon gång och visar hur man gör. Är det skönt på höjsaret? Har du någon här? Tror du nej. Nej. För alla vet att det här är. Har du någon där? Jag brukar åka runt. Finns det någon annan ställe? Här kan det. Här kan det. Nej. Där har jag. Det är också, jag har inte varit där än. Jag vet inte om det är för lång tid på att åka dit. Ja, jag har gjort så jävla med dem här så. IP. Så länge ut. Så det här är jobbigt. Det är så sjukt. Vad ska jag göra där? Vad ska jag göra där? Hä? Vad i helvete? Jag såg några sådana som inte upptäckte den. Det här är såhär medelområdet. Jag ska åka lite bättre än vad jag har. Jag måste gå så vad du ser. Jo det fan, det här känns som att jag sneaker för att det är två båtar. Jag vet. Det här är det. Åh, fan, det där är så. Jag simmar ju alltså. Oh, later. Hur fan, och det kommer jag aldrig komma härifrån med, för jag är inomringad. Det är literally omöjligt om jag går härifrån. Det är bort ett balle. Så jävla det är. Här kan jag vara härifrån. Vet du vad jag har problem? Hoppas jag. Ja. Jag har bara gjort en. Okej. Jag är väl på deras. Ja. Där. Checkpoint. Vi ska med mig. Det är tusen båda båtar på ett ställe och de är. Det finns framför. Vad gör ni eller? Betalar de här? Alltså måste jag sälja om den här. Checkpoint är skitan. Alltså fy fan vad de är. Alltså what? Jävla återsamlingar eller what? Vad är det? 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ur ett sjösida. Nej. Upp. Vilket liv har jag? Nice. Jag är just coming from the underground, coming for everybody. Jo, ni såg den där videon jag la ut för ett tag sedan där med jäkta, man bara plupsa.
Det där händer ofta för mig. Att så här, jag hittar inte min båt och ser bara hur den åker ur, underifrån vattnet och upp eller uppifrån ner. Det är så jävla fucking weird. Nice. En ö. Duty. Så där har du med. Ja, det va? Två båtar runt. Och så. Nej. Var det utanför så jag borde kunna bara åka in. Men där var en del med båtar. Och literally. Åh jävlar. Jag vill inte åka in i. Hej, jag bara slink förbi här, är det okej? Okay? Det är säkert. Hej. Alltså, varför står de så här? Gå i hamn. Okej, killar. Kapten. Ja, jag. Seko och dör några. Så tar ni henne vid skepp. Det är lite sega. Det fan är vi kan typ drifta in här, men ja. Wow! Nej, jag har inte börjat säga såhär. Captain in the sea. Ja, jag har ju vattnet där. Ja. Tänk att typ klämma sig mellan båda. Typ såhär, aj. Vänta länge sen. Självklart. Det var här jag gjorde ett uppdrag, såhär lönnmördaruppdrag. Jag fattar inte vad jag väntar på. Vid vägen. Sorry. Vad som helst på dig i vattnet. Se jag berättar då. Ja. Okej, där är den. Check point dit. Var är den? Den tar bara bort mig. Där. Där. Och så tar vi dit. Förlåt om ni ser att jag typ klippte, men när mina föräldrar kom in. De ville att jag skulle göra en grej, så jag gick och gjorde det. Så kom jag tillbaka. Oj. I don't kill a damn. Vad som händer? Fan, inga grejer. Nej, fuck it. Fan, jag har inga sömnbilar. Avisadme si veis algo, lo que sea. Avisadme si veis algo. Chata. ¿Quién tiene el mapa? Quiero verlo personalmente. Ajá, pero ya. Registrad cada centímetro de este lugar.
No dejéis piedra sin alzar ni arbusto sin remover. ¿Qué pasa? El tesoro podría estar en... ¡Ay, el... ¡Ay! Vad fan, nu är den här killen som ska dö här uppe. Var är han? Aj. Registrad cada centímetro de este lugar. No dejéis piedra sin alzar ni arbusto sin remover. El tesoro podría estar en cualquier parte. Hey boys, watch out, bitch. Registrad cada vez que tengo a tiro. Hej du! Hej du, bajs! Bitch, ute, hej, bajs! Så. Jag sa jag gjort den typ. Får inte kolla. Fantastig. Eller 70% så. Det är typ, jag tror 10% där en. Alltså jag har typ 3 kvar. Men jag gör så att jag har sett den här videon. Så får jag leta upp de tre sista till nästa video. Ja, men jävlar. Men då ses vi i nästa video. Och like video och subscribe. Och hej då alla barn. Och bra dag.